Välkomna alla små och alla stora till Barnens Katedrals adventskalender som vill bidra till att sprida hopp och ljus i en mörk tid. Med lek och allvar, sång och musik är vi tillsammans i adventstid i väntan på att få fira Jesusbarnet, att få fira jul. Häng med och öppna dagens lucka! Katta, ja? Varför har vi en adventsljusstake med fyra ljus? Men du Malte, vet du vad? Jag har faktiskt en berättelse om adventsljusstaken. Vill du höra den? Mm. Mm. Det jag nu ska berätta hände för väldigt, väldigt länge sedan. Det handlar om en man som hade flera barn. Han ville ge dem en speciell julgåva. På den där tiden så hade man många tjänare. Han sa till en av dem: gå iväg och leta efter den speciella julklappen. Ta det här ljuset med dig så att du kan se något. Det är ju så mörkt nu. Och tjänaren gav sig iväg. Och en hel vecka gick utan att han kom tillbaka. Han skickade iväg sin andra tjänare, också han med ett ljus i handen. Men inte heller han kom tillbaka. Och nu hade han bara två tjänare kvar. Han skickade iväg sin tredje tjänare, och vad tror du han fick i handen? Ett ljus. Ett ljus? Jajamän. Men inte heller han kom tillbaka. Nu fanns det bara en tjänare kvar. Och han fick, precis som de andra, i uppgift att leta efter den speciella julgåvan. Men också, han fick ju uppdrag att leta efter de andra tjänarna. Och vad fick han i handen, tror du? Ett ljus. Ett ljus. Nu dröjde det inte länge, Malte, innan alla fyra kom tillbaka. Och mannen var förstås väldigt nyfiken på vad de hade gjort och om de hade funnit någon speciell julgåva. Och i tur och ordning fick de berätta vad de hade gjort. Och den första tjänaren sa så här: jag känner en gammal farbror som har en liten leksaksverkstad. Dit gick jag och tittade på alla leksaker och spel som skulle bli julklappar för barnen. Jag var tvungen att stanna kvar och leka. Så jag glömde bort att leta efter den där speciella julgåvan. Den andra tjänaren sa: när jag kom ut kände jag lukten av god mat. Jag kunde inte motstå frestelsen att gå dit. Där höll man på att både baka och göra julmat. Och så fick jag smaka på allt det goda. Och jag åt och åt. Så jag glömde alldeles bort att leta efter den speciella julgåvan. Den tredje tjänaren: när jag skulle leta efter den speciella julgåvan kom jag att tänka på att vi skulle ha en julgran. Men det var så svårt att välja, så det tog lite tid. Och sen ville jag passa på att plocka lite gran och lingonris också, som vi brukar göra kransar av. Så jag glömde alldeles bort julgåvan. Den fjärde tjänaren: när jag kom ut så såg jag att det lyste i kyrkan. Jag gick lite närmare och så såg jag att hela kyrkan var fylld av levande ljus. Jag hörde något om ett litet barn som var som ett ljus. Jag tror han hette Jesus. Efter ett tag förstod jag: detta är den speciella julgåvan, Jesusbarnet. Nu var inte mannen längre arg på sina tjänare, utan mannen var glad för att de hade hittat den där speciella julgåvan.
Julgåvan som betyder att ljuset alltid övervinner mörkret. Och som betyder hopp även om livet ser mörkt ut. Och du minns ju att tjänaren fick ljus i sina händer, eller hur? Mm. Och så var de med borta olika länge, så ljusen brann olika långt. Och då ställde mannen fram, den här mannen som hade tjänarna, ställde han fram en ljusstake. Och så fick tjänarna en efter en ställa tillbaka sina ljus. Vill du göra det? Mm. Det var han som, det var leksakstjänaren där. Yeah. Och kommer du ihåg vem det var? Julmat, jajamän. Och vem var det här då? Julgranen. Julgranen. Och vem var det där? Och Jesusbarnet, eller kyrkan. Och, ja, Jesusbarnet och kyrkan, exakt. Så. Och vips, Malte, så hade det blivit en adventsljusstake. Ja. Ja, kanske den första i världen. Den är som en trappa som leder fram, skulle man kunna säga, till Betlehem. Där stjärnan lyser. Eller hur? Mm. Så är berättelsen om ljusstaken. Och idag så är det ju fjärde advent. Mm. Så jag skulle föreslå Malte, varför inte tända ljusen? Ja. Så. Tack! Så den här ljusstaken, Malte, jag kan ta den. Mm. Den påminner oss om den största gåvan av alla. Jesusbarnet som föds. Mm. Och hörru du, jag vet ju att du kan en sång om det här. Mm. Skulle du inte kunna tänka dig att sjunga den för mig? Mm. Okej. Okay. Mm. Tack! Bidra gärna med en gåva till Svenska kyrkans internationella arbete. Julinsamlingen som i år heter Bryt en tradition. Tvångsäktenskap och andra övergrepp krossar drömmar för flickor. Det är hög tid att bryta såna här traditioner. Var med i kampen för alla flickors rätt till ett värdigt liv. Swisha din gåva.